bättre än i Finland. Det här funkar bara ändå. Stedvalen med tre våningar. Lika som i Finland, så vi filmar bara där i Helsingfors. 3 kilometers väg. Här är ett namn på en adress. 3 kilometers väg. 3 kilometers väg, Skarp. Så Skarp. Brunnvägen. Brunna A. Instinkt. Där är en våning, där uppe andra. Han vänder inte här nu och åker ner igen. Nej. Jävlar. Så vänder vi där uppe och åker ner igen. Så då är det 2 igen. Den här förresten. Nej. Får inte ha sin maskin. Turk. På burk. Den bottendriven den här. Va? Nej. Eftersom jag har sovit på maskin. Nu blinkar batteriet på mig. Men då vänder vi inte upp igen. Så vi tittar på här. Jag väntar där nere då. Kuni Inclinator at Hallund Railway Station. This flight has been requested by someone. Because of its 3 floors. Got new fixtures. That's it.